Folkhögskoleförening Isbrytarna som har skolpolo. Varje vecka har vi två klasser som kommer hit för att testa kanonpolo. Självklart går det en hel del material under året och vi vill fortsätta att ha bra material för alla de som kommer hit och testar skolpolo. Vi har under våren hittills 2013 haft över 20 klasser och cirka 500 elever som har varit här och testat. Och som ni ser, de gillar det jättemycket.